Vilka är ni? Vad heter du? Vad ska ni någonstans? Tycker du om gurka? Visst får jag följa med? Gillar du djur? Visst gillar du djur? Och visst får jag följa med? Visst? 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 Jag tycker om gurka. Visst får jag det? Följa med? Snälla. Och vem är du? Och vad heter du? Jag är en åsna. Och jag heter Åsnan. Och jag är jättesnäll. Och jag lovar att jag ska vara jättesnäll om jag får följa med. Jättesnäll. Och tyst som en mus. Ni kommer inte att märka mig. Inte alls. Inte överhuvudtaget. Jättesnäll och jättetyst. Snälla. Och jag kan vara lugn och stilla och supertrispig. Snälla. Nej. Hej, hej, hej. Det har sett Åsa hos er. Ni har ingen aning om hur ensamhet känns. Fast det kanske ni har. Men det är därför vi behöver varandra. En chans. Lyssna, hör på. Vi kanske tror att oss står i klena. Vi går på min rygg och brasse. Jag vill vara med. Får jag vara med? Låt mig vara med. Och ta mig med. Snälla, ta mig härifrån. Vi har blivit